Zombie apocalypse. Yes, intro. Vi tar historien sen, vi väger. Ja, detta är bara för statistikens skull, inget annat. 'Cause this is gonna be bad. 128,4. Yeah, do it big, man. Det där var i och för sig rätt löjligt faktiskt. Det där har jag inte. Det där var faktiskt rätt löjligt, men ja. Jag kommer inte klyda ut det. Jag tar vänstern och den som är högst av 128,4 är den. Det får det bli. Så gör så. Och sen så tar vi snacket sen. Ja, så smitt den spiken 128,4 och så ska vi nu prata lite. Boom, jaja, strunt samma. Det är real life action här nu. Okay. Tjaffa alibana, introt så. Jag får inte en man heller, för då skulle jag dammsuga. Ja, men det går snabbt, jag gör det jättefort. Like in like you got up, 18 like plus. 18 2 plus. Kilo. Bad luck, boohoo, so. Så, okej, tjena. Så vi tar vikten först. Vikten var 128,4 plus 2,3. Vi tar det sen, 23,6. Så, vet du vad vi gör med det? Vi gör så här. Vista på jord, mash. Så. 18 plus. Vi tar först veckan som har varit. Så, i förra fredagen, jag är från Malmö. Jag är Malmö. Jag har bott Malmö en gång, två gånger jag bott i Malmö. Jag vill ta en bild på den också. Oh, ska det och så säger jag så här, han gick upp, vad gick du upp sa du? 2,3. Ja, och sen så är det fredag, så den veckan är körd. Så då passar jag på att göra äpplepaj. Jag får hålla i den för den är varm, de precis kommer inte ihåg. Men du, så. Förlåt, med cornflakes och sånt, krisp. Skit i det. I alla fall, okej. Okay. Så förra fredagen, ni vet att jag är liksom, jag sköter mig. Men förra fredagen, så alla satt i soffan, alla åt gott och allting. Och jag känner mig så här. Ni gjorde ni, ni tryckte i huvudet allihop. Två bitar godis. Så jag kände sig, jag vill också trycka i huvudet. Så jag gick och tog klubbor, så jag käkade klubbor, så blev det någonting till. Så. Vi trycker inte i huvudet. Sen gick jag av mig. Så på lördagen så var vi på kalas. Och sen var vi iväg lite ärenden på dagen. Och sen så fortsatte vi hänga upp kvällen. Det var jättetrevligt, vi såg film och sånt. Trevligt kalas, det var jättetrevligt. Massa, amerikanska, alltså det var så mycket gott. I alla fall. Ja, och sen så var du tillbaka till gängarna på söndagen, träna alltid klockrent. Så på, inga problem. På måndagen, kommer hem, ska springa. Och när jag springer så är det precis som, vet som någon har bara tagit energin. Så här som jag håller på att bli kass. Och medan jag springer så bara känner jag så här att jag vill äta. Jag känner bara så jag vill äta. Så jag vet inte om jag har något problem i kroppen, men skitsamma. Så efter maten så åt jag gott. Och sen på tisdagen så körde jag cross trainer för att det ösregnade och jag pallade inte. Och sen åt jag gott. Och sen på onsdagen så körde jag cross trainer igen för det regnade också. Och sen åt jag gott. Och sen igår så sprang jag och slog monster Allan rekordet. Nästan 2 minuter, du vet, det är fantastiskt. Jag springer 5,3 kilometer. Det då 6 dagar i veckan om det inte regnar. Jag ska köra crossfit också. Men jag slog det med 2 minuter. Om inte ännu mer. Jag bara sprang. Jag bara flög. Och varför? Givetvis. För att då drog vi käka McDonalds. Tryckte McDonalds ut. Och sen på kvällen. Jävla godis och kakor. Och vi köpte flera olika fastlagsbullar. Med kanelbulle, fastlagsbulle, vanilj, fastlagsbulle. Ostbåga, choklad. Mm. Så var det. Och nu ska jag träna. Och sen ska vi trycka. Först ska vi äta potatis. Vi ska äta fläskpannkaka. Sen ska vi äta den äppelkakan. Givetvis kommer jag äta massa annat också. 'Cause that's me. Imorgon
Så nu är vi, men så är livet. Sen har jag ändå tränat varje dag, så jag vet inte. Skitsamma. Planen är då att det funkar ju inte. Det är inte så att jag äter lite, jag trycker som fan. Så att jag äter idag, äter imorgon och sen är det back in business på söndag. Är planen. Mm. Det är ju mer än jag som kan styra över det. Förhoppningsvis så bryter jag inte ut någonting så jag blir kaffe. Liksom. Syran är sjuk som fan. Hög feber och sånt, hon som vi brukar vara med då. Vad fan? Jag var sjuk i morse, så det var som typ influensa och sånt, ont i hela kroppen och så. Men strunt samma, frågsamma sånt. Mm. Så planen imorgon är, ska komma en vän som jag har känt sedan jag var liten. Kommer han komma? Kanske. Kanske han tar med sin festma också, vi vet att. Och sen börjar business igen. Söndag ska jag träna och komma igång och sen är det hela veckan träna. Och sen nästa lördag tar vi nästa fredag. Så det är så det ser ut. Jag har inte mycket mer att säga liksom. Du vet, det är ändå sådana här inre stridigheter. Ni som är food addicts, matmissbrukare, kalla det vad ni vill. Ni vet den här interna kampen. Graderna i helvetet. Och så tänker jag så här, men jag har ändå tränat. Och jag har inte ätit hela dagen. Alltså för att annars när jag spår brukar jag äta från morgon, middag, kväll, alltså hela. Så då bara, ja men då. Men samtidigt så är det en annan sida som säger att men Erik, du har inte spårat totalt. Så då kanske du ska ta en vecka där du äter hela dagen. Varje måltid, middag, allt liksom. Och bara vet, pannkakor till middag och sånt. Men det är inte planen. Det är inte planen. Jag har dålig bad record av det. Att det brukar spåra 2 veckor i rad. Men planen är i alla fall inte det. Så med det sagt, jag har inte så mycket mer att säga. Jag är ändå liksom så här medveten. Jag vet att jag inte vill. Det ger mig ingenting. Jag blir kass i bugen. Jag mår inte bra i det. Jag sover jättedåligt. Sämre. Jag sover ännu sämre. Igår natt kom inte grabben in innan det går. Åh, det är första gången på jag vet inte hur länge. Så det var fantastiskt. Så hade jag redan sabbat sömnen ännu med gott. Men skitsamma. Så att, så är det. Men nu ska vi fira helg, nu ska jag gå träna med cross trainer idag som sagt. Sen ska vi äda och se Talang. Och Ex on the Beach, Paradise Hotel, Paradise Love Island. Love Island. Heter det. Förnedringstv och alla namnen. Ja. Och sen så sover sen imorgon ska vi faktiskt inte baka. Utan vi ska faktiskt köpa frallor på bageriet. Jag kan inte ens minnas när vi gjorde det sist. Det är så länge sedan. Och jag är så sugen på min svedalabulle. Jag är så sugen på en svedalabulle. Med mycket bregott. Eller bregott kallar vi det. Mycket ost och så marmelad och sylt. Tjuffadrittan, 2 fingrar på kommentarerna. Pappa! Så, med det sagt. Jag hoppas ni får en fantastiskt fin helg. Jag hoppas givetvis att ni prenumererar, ni som tittar. Och prenumerant och så prenumererar ni direkt och ni tummar upp videon och ni skriver en kommentar och bara säger you sick puppy, för ni kan inte skriva F-ordet, you sick puppy stampen, men du gör ditt absolut bästa och jag tror på dig och jag tror på mig och vi tror på varandra och sånt och så. Food Addicts Anonymous finns i för sig, men jag går inte. Så med det sagt, puss, kram, ses på stan. Hej hej, sa vi. Hej hej, sa jag.